Funderar du på att bygga fritidshus i fjällen? Kontakta Jularbostugan. Vi bygger fritidshus och fjällstugor med garage och gäststugor. Hos oss har du stor valfrihet. Planlösning, fasad, glaspartier, veranda och andra delar kan nämligen anpassas. Du kan också välja hur färdigt ditt hus ska vara. Allt från stommonterat till nyckelfärdigt. Vi arbetar både med del- och totalentreprenader. Gå gärna in på vår hemsida för mer information. Välkommen till Jularbostugan. Såklart du vill ha det.